Hejsan och varmt välkommen till dagens gudstjänst. Idag är det fredag i påskveckan och idag så ska vi få fira långfredags gudstjänst tillsammans. Jag hoppas att du sitter riktigt bra där hemma. Vi börjar med att be tillsammans. Jesus, tack för att du är här. Tack för att vi får fira gudstjänst igen i påskveckan. Återigen påminnas om det du har gjort för oss. Jesus, vi ber att du välsignar den här stunden. Välsigna mötet som vi får ha med varandra, även fast vi inte kan träffas fysiskt. Jesus, välsigna alla sånger som ska sjungas. Tala genom dem och tala genom bibelorden som ska läsas och predikan som Niklas ska hålla. Jesus, välsigna den här stunden. Amen. Likt de andra gudstjänsterna vi har haft så här, så vill vi att ni skickar in era böneämnen. Ni kan antingen skriva i chatten på Facebook eller på YouTube. Och ni kan också skicka in era böneämnen till numret som kommer upp i rutan. Vi kommer att be för era böneämnen på gudstjänsten på söndag klockan 11. Och vi kommer inte att nämna era namn, utan vi ber bara för det ni vill att vi ska be för. Nu så kommer vi börja vår gudstjänst med att sjunga en segerton tillsammans. Nummer 453. På en avlägsen höjd. På en avlägsen höjd stod ett grovt, dystert kors. Symbolen för smärta och skam. Och jag älskar det kors.
Jag ska läsa från Johannes evangeliet, kapitel 19, vers 14-37. Det var förberedelsedagen i påskveckan, omkring sjätte timmen. Pilatus sade till judarna: "Här ser ni er kung." De skrek: "Bort med honom, bort, korsfäst honom." Pilatus frågade: "Ska jag korsfästa er kung?" Översteprästerna svarade: "Vi har ingen annan kung än kejsaren." Då utlämnade han Jesus åt dem till att korsfästas. De tog med sig Jesus och han bar själv sitt kors och kom ut till det som kallas dödskalleplatsen, på hebreiska Golgata. Där korsfäste de honom och tillsammans med honom två andra, en på var sida med Jesus i mitten. Pilatus lät också skriva ett anslag som sattes upp på korset. Där stod skrivet: "Jesus från Nazaret, judarnas kung." Anslaget lästes av många judar eftersom platsen där Jesus blev korsfäst låg nära staden och texten var skriven på hebreiska, latin och grekiska. Då sade judarnas överste präster till Pilatus: "Skriv inte judarnas kung, utan att han har sagt: jag är judarnas kung." Pilatus svarade: "Det jag skrivit har jag skrivit." När soldaterna hade korsfäst Jesus tog de hans kläder och delade upp dem i fyra delar, en för varje soldat. Men livklädnaden var utan sömmar, vävd i ett enda stycke uppifrån och ner. Därför sa de till varandra: "Vi skär inte sönder den, utan kastar lott om vem som ska få den." Skriften skulle nämligen uppfyllas: "De delade mina kläder mellan sig och kastade lott om min klädnad." Så gjorde nu soldaterna. Vid Jesu kors stod hans mor och hennes syster Maria, som var Klopas hustru, och Maria Magdalena. När Jesus såg sin mor och bredvid henne den lärjungen som han älskade, sa han till sin mor: "Kvinna, där är din son." Och till sin lärjunge som han älskade sa han: "Där är din mor." Från den stunden tog lärjungen hem henne till sig. Jesus visste att nu var allt fullbordat. Han sa sedan, för att skriften skulle uppfyllas: "Jag törstar." Där stod en kruka full med ättikvin och de satte en svamp full med ättikvin runt en isopskälk och förde den till hans mun. När Jesus hade fått ättikvinet sa han: "Det är fullbordat." Och han böjde ner huvudet och överlämnade sin ande. Det var förberedelsedag och judarna ville inte att kropparna skulle hänga kvar på korset över sabbaten, eftersom det var en stor sabbatsdag. Därför bad de Pilatus att de korsfästes ben skulle krossas och kropparna tas bort. Soldaterna kom då och krossade benen på den första och sedan på den andra som var korsfäst tillsammans med honom. Men när de kom till Jesus och såg att han redan var död krossade de inte hans ben. Istället stack en av soldaterna upp hans sida med sitt spjut och genast kom det ut blod och vatten. Den som har sett det har vittnat för att också ni ska tro.
Hans vittnesbörd är sant. Och han vet att han talar sanning. Detta hände för att skriften skulle uppfyllas. Inget av hans ben ska krossas. Och ett annat ställe i skriften säger: det ska se upp till honom som det har genomborrat. Emma läste här ur evangelium enligt Johannes. Det är alltså lärjungen Johannes, en av Jesu 12 lärjungar, som berättar här i sitt evangelium det han har varit med om tillsammans med Jesus under 3 år. Och han berättar vad Jesus har sagt och vad han har sett Jesus göra och vad han har upplevt i Jesu närhet. Och det är ganska speciellt, jag vet inte om du tänkte på det som vi läste i vers 26. Så är det så att Johannes står där tillsammans med, han står nära Jesu mor Maria, och så ser han upp på Jesus och så hör han Jesus säga så här. Vers 26. När Jesus såg sin mor och bredvid henne den lärjunge som han älskade, sa han till sin mor: kvinna, där är din son. Det här är Johannes som skriver om sig själv. Och han kallar sig själv den lärjunge som Jesus älskade. Det är ganska speciellt att han skriver på det sättet. Och jag är ganska säker på vad Johannes inte menade. Jag tror inte att han menade: jag är den som Jesus, jag är den enda som Jesus älskade. Han älskar nog inte de andra så mycket. Jag är den som han älskar. Nej, jag är helt övertygad om att det var inte det som Johannes ville framlyfta här. Det var inte sin förträfflighet han ville framlyfta. Jag tror att det var något helt annat. Jag tror att Johannes hade upptäckt någonting. Det hade gått upp ett ljus för honom. Och han hade förstått det ofattbara i att Jesus älskar mig. Och det hade blivit så dyrbart för Johannes att han kallar sig själv i Johannes evangeliet den lärjunge som Jesus älskade. Det har blivit så otroligt dyrbart för honom att han gång på gång, varje gång han refererar till sig själv, för det är klart att när han skriver berättelsen om Jesus och Johannes själv är en av de närmaste hos Jesus, så är det ju oundvikligt att han måste nämna sig själv. Men han säger aldrig jag, utan då säger han den lärjunge som Jesus älskade. 6 gånger står det i Johannes evangeliet. Jag vet ju att Johannes, han skrev det här långt efteråt. Han skrev inte ner det här exakt medan det hände. Jag vet inte om han tog några minnesanteckningar. Men han skrev evangeliet efter att Jesus hade dött. Han hade uppstått. Han hade talat till lärjungarna, visat sig för lärjungarna. Och han skrev det här till och med efter att den helige ande, Gud den helige ande, hade kommit över lärjungarna på pingstdagen. Långt efter det här så skrev han, och då hade han fått en insikt. Han hade lärt känna sig själv ännu mer. Han visste att han var en syndare. Han visste att han i sin unkna mänsklighet så tänkte han säkert som du och jag så ofta har tänkt om oss själva, att jag är inte värd att älskas. Nu står han vid korset, men han var en av de 12, och det står, det läste vi i texterna igår kväll, det står att alla övergav dem Jesus. Det var inte bara Petrus, vi känner till speciellt Petrus historia, att han förnekade Jesus 3 gånger. Men det står att alla lovade att de inte skulle förneka Jesus, men alla förnekade dem Jesus. Alla försvann dem där i Getsemane när det blev hett om öronen. Men Johannes, han hade i alla fall
så småningom letat sig fram till korset. Och där står han så medveten om sin svaghet och om sin skuld. Och ändå så, när han efteråt skriver om det här, så säger han så här: jag, den lärjunge som Jesus älskade. När Jesus långt tidigare på en natt så sitter han och samtalar med Nikodemus, som var en smyglärjunge. Han vågade inte riktigt visa att han ville ha med Jesus att göra, men han kom på natten och ställde frågor till Jesus. Och så säger Jesus en av de mest kända bibelverserna i hela Bibeln, Johannes 3:16. Det sker i det här samtalet där Jesus då säger att så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son, för att var och en som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Och vi kan ju lätt så här tänka att ja, Jesus älskade världen så mycket, alltså alla människor sammantaget. Ja, men det är klart att det blir många att älska och det blir många liksom att gå till korset för, utge sitt liv för, betala priset. En människa får betala priset för miljontals människor. Det går ju liksom lite grann fatta. Men Johannes hade fattat en annan sak. Han hade fattat att han älskar mig. Det kan vara enklare att säga, det kan jag som troende och som känner Jesus också, det kan vara lättare för mig att säga Jesus älskar dig. Jag försöker att säga det ofta till människor. Jesus älskar dig. Jag säger det när jag talar så här, Jesus älskar dig. Men det kan vara svårare nästan att säga Jesus älskar mig. Du vet hur det är. Man kan se på andra och se vad fina de är. Liksom, och man har svårt att se något fint hos sig själv. Johannes hade fattat. Det hade gått upp för honom. Det ofattbara. Jesus älskar mig. Vet du? Det är det Jesus vill säga till dig ikväll. Han älskar dig. Och han vill att du ska förstå, att du ska, ditt hjärtas ögon ska öppnas och du får den här aha-upplevelsen, att du får den här tanken som Johannes hade fått. Och det är en gåva från Gud, den är tillgänglig för dig om du öppnar ditt hjärta. Så vill Jesus säga det i ditt hjärta på ett sånt sätt så att du förstår, han älskar mig. Jesus vill ikväll röra vid ditt hjärta så att du kan säga, han älskar mig. Och det bevisar han gång på gång i de här texterna som vi har läst nu här i påsk, om hur Jesus går mot lidandet. Och han hamnar inte bara där. Han förutsäger det. Han säger att jag går mot korset. Han talar om för sina lärjungar att det här kommer att hända. Så att ni vet att när det händer så är det inte bara en olycka som händer. Utan jag, som vi läste i Johannes 3:16, han ger sitt liv. Han utger sitt liv. Han ger det frivilligt. Ett exempel som jag tycker är väldigt speciellt är ur kapitel 18. Så då är vi tillbaka i det som händer på kvällen, eller natten är det egentligen, natten innan den här natten. Natten alltså mellan torsdag och fredag. Så är de i Getsemane och så är det så att den här folkhopen kommer. De har påkar och svärd och så ska de ta Jesus. Men när de kommer inför Jesus så blir de alldeles... De blir alldeles tafatta. Tuffingarna som hade gaskat upp sig. Nu ska vi ta honom. Så står de och blir alldeles tafatta där. Så Jesus måste hjälpa dem på traven. Så här står det i kapitel 18, vers 4. Jesus som visste allt som skulle hända honom gick ut och frågade dem. Vem söker ni?
Han måste hjälpa dem, för de blir så tafattande när de kommer inför Jesus. Och de svarade: Jesus från Nazaret. Han sa till dem: jag är. Han säger egentligen: ja, det är jag. Men han säger det på ett sätt så att han uttalar Guds namnet som är jag är. Och när han säger det så står det, även Judas, han som förrådde honom, stod bland dem. När Jesus sa till dem jag är, ryggade de tillbaka och föll till marken. Den kraften var över Jesus mitt i hans lidande stund, där han just hade böjt sig inför Gud och sagt: inte som jag vill, men som du vill. Så var det sån härlighet över honom att när han utsa jag är och på det sättet uppenbarade Guds namnet, så vek kraften från deras knän och de föll. Och än en gång får han fråga dem: vem söker ni? Och de sa: Jesus från Nazaret. Jesus svarade: jag har sagt er att det är jag. Om det är mig ni söker, så låt de andra gå. Och så, som vi läste igår, så säger han att nu är det er stund. Nu är det mörkret som får ta över. Så Jesus ger sig. Han ger dem makt att ta hans liv. Han låter det bli taget. För han, vad han verkligen gör är att han ger sitt liv för dig. Ty så älskade Gud världen att han gav sitt liv för att var och en, där är det personliga. Om det var bara du, det är inte för att det är många, det är inte det den versen betyder, så älskade Gud världen, utan det finns det personliga i den för var och en. Det är du. Om det var bara du i världen som behövde räddas ifrån fördärv och död, så hade Jesus gått till korset bara för dig. Ty så mycket älskade Gud dig. När Jesus gick till korset, när han hängde på korset, så var det dig han tänkte på. För att du en dag skulle få säga att jag är den som Jesus älskar. Jag är den som Jesus älskade. Han är hos dig just nu. Och han frågar dig: vill du öppna ditt hjärta för mig? Vill du låta mig rädda dig? Vill du låta mig frälsa dig? Jag har burit dina synder, säger han. Jag har tagit, du säger, ja, men du vet inte vad jag har i mitt liv. Jag har såna saker jag har gjort. Jag har förbrutit mig, jag har vänt mig bort ifrån Gud. Allt det vet Jesus. Det var det han gick på korset, till korset för. Det var därför han tog detta grymma straff, blev sönderslagen för din och min synd, för att rädda dig och mig. Du kan ta emot denna räddning, denna frälsning just nu. Vill du göra det? Jag vill be en bön tillsammans med dig. Och vill du ta emot det som Jesus har gjort för dig nu, så be den här bönen. Men du ska göra det på allvar. Du ska göra det och mena det. För det är så att det här, att ta emot Jesus, eller ta emot det han har gjort, det innebär också att då kallar Jesus dig också och säger: vill du följa mig? Vill du följa mig? Vill du ge ditt liv till mig? Frågar han. Han säger: jag har gett mitt liv för dig. Vill du ge ditt liv för mig? Så i den här bönen som jag kommer att be, så kommer jag också att säga så här att Jesus, jag vill ge mitt liv till dig. Jag tror att om jag ger mitt liv till dig, så kommer du att ta hand om det du vet bäst. Bibeln säger att redan i din moders liv, när han sammanvävde dig, det står att Gud sammanvävde dig i din moders liv, då, redan då älskade han dig, redan då tänkte han på dig och han tänkte ut en plan för ditt liv. Och det blir bra om du vill ge dig till den planen. Låt oss be. Herre, jag tackar dig
tack för din kärlek till var och en av oss. Nu ber jag för den som funderar just nu på, ska jag våga be med i den här bönan? Ska jag våga ge mitt liv till Gud? Jag ber heligande att du ska komma bara med din frid, med den här uppenbarelsen, det här som Johannes fick, han fick se någonting på insidan. Jag vet att nu är det någon som ser något. Ja, det finns hopp. Det finns hopp. Det kan bli en förändring. Be med mig nu om du vill. Säg Jesus. De som är i lokalen kan säga efter också. Jesus. Jag tror att du dog för mig. För mina synder. Förlåt mig att jag har vänt mig bort ifrån dig. Nu vill jag vända om till dig. Jag vill följa dig. Förlåt mig mina synder. Gör så att jag blir ren. Tack att du renar mig just nu. Tack att du förlåter mig just nu. Fyll mig med din frid. Och gör mig hel. Tack att du gör det, Jesus. Jesus, nu vill jag följa dig. Ge mig kraft att följa dig. I Jesu namn. Amen. Om du har bett den här bönen med oss här, om du har bett den för första gången och du skulle vilja prata med mig eller min medarbetare Madeleine om det här beslutet som du har tagit nu och hur man ska fortsätta, hur följer man då Jesus, så skulle jag vilja att du ringer nu det telefonnummer som du ser här på skärmen. Det första numret, det går till mig. Jag kommer att svara och jag kommer att gärna be med dig om du har något speciellt du vill jag ska be för. Och jag vill visa dig på något bibelord och sådär som är bra att veta i det när du börjar vandra med Jesus. Och det andra numret, det går till min medarbetare Madeleine. Så ring nu så vill vi gärna prata med dig. Nu så ska vi få höra en sång här. För jorden har hamnat i
i skugga och sorgen står tung över stan. Men Jesus ger hopp om ett evigt ljus åt en ångerfull olycksbroder. Och trots att han plågat så oerhört svårt, så orkar han hjälpa sin moder. Jag står och betraktar, försöker förstå vad jag ser. Ge mig ett ord som förklarar Jag ska läsa en text från en andaktsbok som heter Ovillkorligt älskad. Texten heter Hoppets många strålar. Påsktiden är en tid av hopp. Det finns fortfarande rädsla. Det finns fortfarande en smärtsam insikt om synd. Men det finns också ljus som bryter fram. Något nytt är på gång. Något som
går bortom våra livs förändliga sinnesstämningar. Vi kan vara glada eller ledsna, optimistiska eller pessimistiska, lugna eller arga. Men den strida strömmen av Guds närvaro når djupare än de små vågorna i själen och hjärtat. Påsken för med sig en medvetenhet om att Gud är nära, även när hans närvaro inte direkt märks. Påsken bär den goda nyheten att även om saker ser ut att bli värre i världen, så har den onde redan besegrats. Påsken låter oss stå fasta, även då Gud känns väldigt långt borta eller då vi distraheras av en massa små saker. Vår Herre går med oss på vägen och fortsätter förklara skrifterna för oss. Alltså finns det många strålar av hopp som kastar ljus på vår väg genom livet. Vi ska nu avrunda våran gudstjänst, men först så vill jag ge dig lite information. Vi har en påskvandring nu under påskveckan i Robertsfors och den får du jättegärna gå. Den börjar vid Centrumhuset på apoteket och sen så går man längs Storgatan mot Svenska kyrkan. Du får jättegärna också tipsa en granne eller en jobbakompis att också bara gå och se vad det är för någonting. Vi har nu också fixat ett inslag till barnen på våra söndagsgudstjänster. Så påminn alla barn du ser både i församlingen men gärna också utanför församlingen att titta in 5:55. Och det funkar precis som vanligt. Man trycker på länken på streamen och sen så kommer det bara hända saker 5 minuter tidigare än vanligt. Så påminn alla föräldrar och barn du ser. Och du får jättegärna titta in också, även om du inte är barn. Det kommer hända något spännande. Jag vill också påminna om att de böneämnena som ni har skickat in under gudstjänsten idag, de kommer vi be för på söndag.
Slutligen så vill jag skicka med dig något av det bästa som finns. Och det är Herrens välsignelse. Så ta emot den. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger sig av sin fred och sin frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.